Välkomna till Bromma flygplats och denna G39 Griffin. Nej, ni hörde faktiskt inte fel, utan det här är alltså den JAS 39 Gripen. Oops, det får jag tydligen inte säga på grund av copyright. Okej, G39 Griffin då, vi säger väl det med stor motvilja. I alla fall, vill man flyga en svensk stridsflygplan i Microsoft Flight Simulator så är det då det här som gäller. G39 Griffin som jag köpte på rea för en hundralapp därför att jag tyckte att, ja, jag var nyfiken, okej? Den här modellen stoltserar med en väldigt många fina liveries. Själva 3D-modellen finns det inte så mycket att snacka om, men det är fortfarande en öppen fråga hur det här ska vara C eller D-modellen. Någon av dem är det i alla fall. Sen så har vi utöver det också den lilla friskrivningen av att allt man ser är öppna källor och att planet i princip är en sammanslagning av olika varianter och modeller. Jag tänkte det var värt att få den delen ur vägen först. Därför att annars så kommer mitt kommentarsfält bara fyllas av personer som påpekar allting som är fel med den här, det här flygplanet. Och jag tvekar inte en sekund på att ni har rätt. Att det finns en hel del som är fel med det här flygplanet. Det sagt så tror jag fortfarande att man kan ha lite roligt med det. Hoppas jag, annars har jag slängt 100 kronor i sjön, men det vore inte första gången. Så vi ska ta en titt på det här flygplanet. Vi ska se vad vi kan göra med det. Och vi ska ta en liten flygtur helt enkelt. Tanken är att vi ska starta, vi ska ta en flygtur runt Stockholm. Och sen så ska vi landa igen. Då sitter vi i cockpit och det är väl dags att starta upp det här planet. Det gör man enklast genom de här fina små knapparna. Så vi slår först över till krig därför att det är alltid krig i det 40:e millenniet. Avionics på. Smoke behöver vi inte just nu. Länk 16 är på standby. FCS, batteri, APU, bränsle på. Klart. Och motorstart. Då väntar vi helt enkelt på att motorn får för sig att sätta igång ordentligt. Och vår heads-up display visar trafiken runt omkring oss. Normalt sett skulle jag tycka att det är lite störande att ha etiketter för flyg runt omkring, men eftersom jag har på funktionen som har realistiskt flyg så måste jag faktiskt erkänna att jag tycker det är roligare att ha på realistiskt flyg. Och därmed också se lite vad som finns i luften och ja. Får se, motorn verkar vara på väg uppåt så vi är helt okej. Instrumenten verkar också vakna till. Då väntar vi bara på att allting ska vara som det ska. Som sagt, det är inte direkt ett svårt flygplan att starta. Vi påbörjar taxningen. Brahma Ground Shooter Tree Niner with Yankee request taxi for takeoff departing straight out. Shooter Tree Niner taxi 2 and halt short of runway 12 using taxiway Yankee Yankee 2 Yankee 1. Contact tower on 118.105 when ready. Okej, taxa till bana 12 alltså. Taxi 2 and hold short runway 12 using taxiway Yankee Yankee 2 Yankee 1 Shooter Tree Niner.
Det kan bli lite knepigt att ta sig dit med tanke på att dels så står det en förbannad bil i vägen där framme. Men vi har också, jag tror att det där är en follow me-bil, men det är den andra, den där svarta bilen jag oroar mig lite för. Vi får se till att försöka hålla distans till den. Nödbroms. Jag vet inte om det där är ett plan på väg in eller om det är ett plan på väg ut, men vi får... Banan är... Det finns inte tillräckligt mycket Bromma kvar för det där planet i alla fall. Så, de fick göra en go-around. Då ska vi försöka klämma oss förbi här. Tack så mycket bilen för att du flyttade på dig. Det är mycket uppskattat. Det är viss skillnad mellan att köra det här planet, eller taxa det här planet på marken och att taxa med, ska vi säga, Viggen i DCS. Därför att jag är så ovan vid att man kan styra ett plan på marken med styrspaken. Och i DCS så skulle det också innebära roderutslag, vilket inte är... särskilt optimalt, men i det här fallet så verkar nose wheel steering inte ge roderutslag i alla fall, vilket är positivt. Lite väl mycket trafik på marken får jag väl ändå säga, men vi fortsätter taxa och tar oss till bana 12. För er som undrar över vädret, ja, det, jag kör med live-väder om jag inte vill öva på någonting specifikt, så kan någon förklara för mig var den där bussen är på väg? Jag har frågor gällande den där bussen. Jag har också frågor om allting som tydligen ställer sig mitt på taxivägen. Jag har många frågor om allting som ställer sig mitt på taxivägen. Jag har alla frågor gällande allting som ställer sig på taxivägen. Kan någon förklara för mig varför en buss är på väg ut på startbanan? Liksom, bara varför? Ja. Vår heads-up display visar två stycken flygplan. Båda två är i varvet och på väg in, så det kan vara så att vi får vänta lite med starten. I alla fall vänta in 417 där framme. 143 är fortfarande på väg runt och antagligen kan vi smyga förbi en landning eller en start innan de har landat då. Vi har dem också på heads-up-displayen här, så... Jo då, BRX-417 är på vägen. Också en rätt stor fågel för att vara Bromma. Vi får se hur det går med landningen för deras skull. Det här Microsoft Flight Simulator egentligen borde ha mindre passagerarflygplan, men det finns inte så många av dem alltså. Vilket är synd, därför att när det kommer till att återskapa en flygplats som Bromma så är de rätt nödvändiga. Broms och invänta tornet. Ja, i och för sig, vi kan taxa framåt lite till. Brahma Tower Shooter Tree Niner ready at runway 12 departing straight out. Shooter Tree Niner, hold short runway 12. Traffic is generic on upwind. Okay. Hold short runway 12 Shooter Tree Niner. Brahma Tower Bus Express 417 is going missed. Bus Express 417, contact Malmo Center on 118.0. Good day. Holding short. 118.0 Buff Express 417. Shooter Tree Niner, QNH 29.50, wind 123 at 11. Departing straight out approved. Clear.
Okej, vi får akta passagerarflygplanen nu. Kanske till och med gå upp och ta en titt och se vad, varför de ligger i varvet så mycket. Brahma Tower Shooter Tree Niner Frequency Change. Malmo Center Shooter Tree Niner is type 2 miles southeast of Brahma, 2,700 feet. Request clearance to transition Charlie Airspace. Shooter Tree Niner Malmo Center. Squawk 0146. Squawk 0146 Shooter Tree Niner. Ökar farten. Express 143, traffic alert. 1 o'clock, less than 1 mile, 3,000. Jag tror att de kan ha blivit lite spookade av att det flyger ett stridsflygplan så nära. Oh shit! Honom såg inte riktigt fönstret. Nåväl, vi ligger i ett manövrerbart flyg, lite flygplan, så vi svänger in mot stan igen. Vi borde befinna oss någonstans över Ekerö just nu. Vi kan se om vi ska låta kungen få se sitt fina lilla stridsflygplan. Japp, där har vi tappström. Då följer vi bara vägen mot flottet. Jag misstänker att varken Malmö kontroll eller Stockholm approach vill hantera en lekflygande Gripen i sitt luftrum, om jag ska vara helt ärlig. Det känns liksom som en sån där sak som de absolut inte vill hantera på jobbet. Så, då fick vi lite selfies med Kungliga slottet. Där har vi Nockebybron. Vågar vi oss på att försöka flyga under? Det gick alldeles utmärkt. Alltså när det kommer till rollningar så är det här planet synnerligen trevligt och svarar snabbt. Jag skulle säga att den närmaste beskrivningen jag har, det är A4 i VCS. Men i övrigt så är jag försiktig med att rolla så pass mycket med ett flygplan, därför att jag har lärt mig vad som kan hända om man inte är försiktig med det. Vi kan ju försöka ta en sväng förbi Långholmen och visa Långholmen vem som är boss. Det är Essingeleden rakt framöver. Lufthansa 2418 heavy, you are 300 feet. Där har vi Västerbron. I verkliga livet skulle jag inte tveka att flyga under om jag låg i den här positionen, men i spelet så är den där bron betydligt lägre än vad den annars är. Så där har vi i alla fall stadshuset, där har vi gamla stan och Kungliga slottet och ett väldigt fult riksdagshus. Så nu när vi kommer in över Djurgården så ska vi vara tysta och försiktiga. Och framförallt så ska vi se hur det här planet hanterar lägre hastigheter. Så flotten är i princip helt på idle nu. Så ska vi se om våra deltavingar anpassar sig efter det här. Och de börjar bete sig så som de ska göra i låg fart. Det här är någonting de visar upp på nästan alla uppvisningar. Så av det skälet så ser jag nästan det här bara som att kolla ifall de har gjort sin läxa eller inte. Vi kan ju... Så. Vi verkar få lite roderutslag av... Så, nu har vi stallvarning i alla fall och det är positivt. Positivt i vad vi vill testa för någonting i alla fall. Ska vi försöka undvika att Lidingö blir nästa kund som
Så, då har vi både... Jo då, men jag skulle säga att lågfartsflygningen är tillräckligt realistisk. Nu har jag bara sett den externt, men det ser okej ut. Jag kan inte avgöra om det är realistiskt eller inte. Jag har aldrig flugit ett stridsflygplan. Så, då lägger vi på lite... De fortsätter att studsa mig mellan de olika flyglederna. Där har vi Kotlasjön. Riktigt jävla trevligt ställe att bada på faktiskt. Och där borta har vi flygplan på väg bort till Arlanda. Vi kan se hur hon hanterar en brandstigning. Så kan vi slå på lite blå rök. Stiger fortfarande snart 25 000. Vi planar ut. Det är aningen knepigt att försöka gå ner i höjd utan att fullständigt sabotera vingarna efter det här, men här ja. Vi har Bromma precis nedanför oss. Jag tycker att vi kan anropa Bromma och nearest airport, Bromma. Request full stop landing. Bromma Tower Shooter Tree Niner is 3 miles south flight level tree 15 with Yankee to land. Enter left downwind runway 12 Shooter Tree Niner. Hey, jag fattat. Vi bryter. Och försöker tappa så mycket fart vi kan. Det här är inte riktigt så man ska göra, men vi kan ha lite kul. Se exakt hur mycket det här planet låter oss komma undan med. Jag har inte så mycket i synfältet som jag trodde jag skulle ha. Vi har Nockeby rakt nedanför oss och så Bromma plan precis ovanför heads-up-displayen. Nu vill de att vi ska gå in på vänstervarvet. Så frågan är hur mycket överfart vi egentligen kommer ha när vi har gjort det. Så. Vi har fortfarande röken på. Vi stänger av den. Så, då har vi blött av tillräckligt mycket fart allt eftersom vi svänger in över Årstabron. Och ska vi se om vi kan hitta. Där har vi Höga Lidskyrkan. Där har vi Denskrapan. Denskrapan är alltid en bra riktmärke när man är på väg mot Bromma flygplats. Och sen så har vi Essingen rakt fram. Så,
Vi lyckades sakta in det där planet relativt fort. Jag vet inte om det är för att datorn kompenserar eller om det är på grund av någon... Ah, never mind. Jag vet inte vart jag var på väg med den där tankegången. Vi kommer in från vänster och förbereder oss för landning. Det verkar som att de allt för stora passagerarflygplanen fortfarande alltjämt har problem med att faktiskt sätta ner sina spårar på Bromma. Alltså det vore ju nästan bättre om de simulerade de större passagerarflygplanen med mindre passagerarflygplan när det kommer till flygplatserna. För det känns inte som att live traffic är dimensionerat för alla olika sorters flygplanstyper och flygfält som det finns. Nåväl, vi ska sätta ner den här kärran och vi ska helt enkelt landa henne. Så, landing gear. Lite mer motor, lite mer motor. Så tar vi det här i varvet. Roma traffic, shooter landar bara något. Power. Nej, vi behöver inte power. Väldigt lätt landning där alltså. Men lätt menar jag att det kändes knappt som att man landade. Bromsar. Så, nu vet inte jag om Gripen har ett reverseringssystem. Jag misstänker att de har det, men oavsett vilket så visade det sig vara en relativt lätt flygning. Så vi ska ta lite mer broms. Och så ska vi svänga in här för att komma av banan. 121.605 shooter tree niner. Vi kan lika gärna ställa oss på plattan här tills vidare. Vi kommer antagligen inte stanna särskilt länge på Bromma. Det är inte en plats där man parkerar sitt flygplan i alla fall så. Vi kör avionics off. Tillbaka till fredsläget. Fuel off, APU off. Power off, FCS off, Link 16 off och huvud upp. Och vi kan nu titta ut över det vackra Bromma. Vad trevligt.